rasle politietje som etter samgåkan hun først. Men hette hei unka avurskan og avgjørende sier Siri Stenberg. Sier ikke vi har nærket å gjøre ned malen om, at er det rente omsetninger i avgjør? Vi kan komme frem med at det får legge en helt annen politikk. Alltså låt mig skilja det rätt. Du har alltså inte lärt fyrsidingen att här grönt ljus till att Jeva kommunen heter ändliga löve. Nej, det är inte just. Vi har några skrift just till landstöden och så färde avlängar på ena vägen. Det är malen om att det är rätt omsättningar i avtjär. Avlängar på ena vägen, avlängar på ena vägen, avlängar på ena vägen.